Känner du igen dig? Du är inte ensam. Wikipedia är Sveriges sjätte mest besökta sida. Så chansen är ganska stor att dina elever går in och hittar faktainformation just där. Det kanske även du som pedagog gör. Men hur går det då att veta om en Wikipedia-artikel är pålitlig eller inte? Jag skulle ge dig 3 tips. De tipsen, det är kä, di och hi. Kä, det är källor. Det finns längst ner på Wikipedias artikel. Titta efter hur många det är. Och om du tycker att det är bra källor, klicka gärna vidare på en källa för att se vart du hamnar. Det andra, det är di. Det betyder diskussion. Till varje artikel finns det nämligen en flik. Gå in där och titta på vad man pratar om. Pratar man ens om någonting? Om man gör det brukar man prata om innehåll och struktur. Finns det en diskussion till artikeln gör det oftast artikeln bättre. Det visar att många har varit inne och granskat och funderat på vad som står i artikeln och hur den ska se ut. Det sista det är hi, historik. Det är också en flik. Kolla där hur många som har lagt till information och tagit bort information. Ju fler som har varit med och bidragit och pratat och diskuterat, desto bättre. Det gör artikeln mycket mer trovärdig. Det är alltså 3 enkla grejer. Kä, di och hi. Titta gärna på det här tillsammans med dina elever för att bedöma en artikels trovärdighet på Wikipedia. På Wikimedia Sverige, där arbetar vi bland annat med utbildningsprogrammet Wikipedia utbildning. Hör gärna av dig om du är nyfiken, fundersam eller kanske skeptisk. Vi vill höra ifrån dig. Det vi gör det är att göra Wikipedia mer tillgängligt, användbart och förståeligt. Vi vill jättegärna höra ifrån just dig.